Nu gör vi oss redo för ett äventyr inom landet. Vi ska åka nattåg till Bangkok. Så nu står vi och väntar på våran grab som ska ta oss till tågstationen. Vi åker till Bangkok nu, både för att hänga med bibelskolan när de är där över veckoslutet, men också för att hämta ut mitt visum. Vi åker till Mongoliet nästa vecka och i förrgår var jag också i Bangkok för att lämna in min visumansökan. Sen tar det 3 dagar, så nu åker vi lite tillbaka för att hämta ut det och sen hänga med engagerna över veckan och träffa lite folk. Så det blir fint bra. Snäll herre och bad om att få fixa våra sängar. Så ja, fick han så gärna. Nu säger vi, hej. Nu säger vi godnatt från våra sängar. Fantastiskt alltså. Här kommer vi sova gott. Ses imorgon. Hotellet vi kommer bo i 3 nätter. Stina tog första kink på duschen. Fräschar upp oss efter tågresan och sen drar ut på stan. Vi har lite ärenden som vi ska göra. Vi ska dels filma lite klippbilder. Vi ska till Mongoliets ambassad. Fixa visumet. Och sen drar vi också till Life Church Bangkok. Så. Ja. Men först då. Ut på stan. Tillbaka in i stan, en grabtur igen och hon är i full gång, jag är i full gång och filmar lite här. Bara ett stenkast från vårt hotell som ligger här bakom ligger Life Church Bangkok. Och det kanske ringer en klocka för några, för det arbete som jag har varit med och ideellt arbetat med, som heter The House Stockholm, gjorde en välgörenhetskampanj, välgörenhetsgala som vi kallade Generosity, där vi samlade in strax över 20 000 kronor till att göra ett The House Bangkok. Så nu ska vi få se och prata med Daniel och Paulina som är pastorer här och se hur det har gått. Hur de upplever det är att bygga kyrka i Bangkok. Hallå! Hej! Hej! Jag tror att för oss handlar det nu, det handlar om att vi ska kunna gå ut på skolorna och få hit ungdomarna. Sen tror jag vi har teamet. Vi har redan ett team som jobbar med ungdomssamlingen. Men sen har vi också ganska många av våra unga thailändska ledare som själva kom till tro i den åldern. Mm. Som idag vill och drömmer om att nå, drömmer om att nå next generation. Yeah. En alldeles speciell våffla med choklad, marshmallow och så chokladglass för att avsluta den här dagen som vi haft i Bangkok.
Dags att möta upp Bibelskolan och alla andra. Och se till att ha en grym hög. Vår hemstad efter att ha hängt i Bangkok några dagar. Och det har varit fantastiskt. Vi har varit med om så mycket spännande studiebesök. Vi har ätit god mat, vi har hängt med goda vänner. Och ja, men jag tycker det har varit fantastiskt. Sa jag att det var fantastiskt? Men nu avslutar vi från här. Jag är jättetrött, så jag får godkännande att säga fantastiskt väldigt många gånger. Hoppas ni får en fantastisk vecka. Så ses vi nästa vecka. Hej då. Fantastiskt, ja. Ja.